strålande solsken. Idag ymnigt snöfall och fram emot helgen så ser det också ut att bli sol. Det är riktigt aprilväder så här i slutet av februari. Men du Viktor, hur kändes de där åken? Det är nysnö. Ja, riktigt härligt. Kallgrader och i alla fall en 5-10 cm nysnö. Riktigt härligt. Men du, igår så var det sol, idag är det snö. Hur påverkar det här underlaget i nedfarterna? Nej, det är efterlängtat med natursnö. Det binder ihop mycket bättre om vi får på lite ny snö på ytan som blandas upp med den här snön vi åkt på någon vecka nu. Så att, det är väldigt gott inför helgen. Samtliga nedfarter är öppna, samtliga liftar likaså. Det är superfina förhållanden med uppemot en meter snö i samtliga nedfarter. Välkommen till sköna sportlovsveckor här på Romalpin.